God afton. Rapport ikväll. Flygkaparnas namn offentliga. Ledaren har flera gånger försvarat Ostasja-rörelsen i TV. EEC-striden i Norge. Ny undersökning visar mycket klar övervikt för nej-sidan. Industrin i krismöte om arbetslösheten. Sträng till rapport i intervju. Jag är mindre oroad än förra året. Hälsan eller lönsamheten. Tusentals vargebor protesterar ikväll mot fabriksbygge. Detta alltså om 10 minuter cirka i rapport efter TV-nytt. Åklagarmyndigheten i Malmö har idag bekräftat de 3 kroatiska flygkaparnas identitet. Förut har det ju meddelats att de 3 redan tidigare varit kända av polisen för bland annat brottslig verksamhet. När nu också namnen på de 3 avslöjats offentligt kan det konstateras att den som utpekas som ledare för kapningen, Tomislav Rebrina, också har varit mycket aktiv inom den kroatiska klubben i Göteborg. Han har uppträtt i flera offentliga sammanhang, till exempel flera gånger i televisionen. Så här uttalade han sig i samband med mordet på den jugoslaviske Stockholmsambassadören förra året. Alla kroater kämpar bara för en självständig och oberoende kroatisk stat, som sagt. Så den organisation som ni tillhör här i Sverige, den har det som politiskt mål? Ja, just det. Den har som politiskt mål, alltså en kroatisk stat. Det talas mycket om Ustasja-rörelsen i Sverige i dagarna nu. Vad är det för någonting enligt din syn? Först och främst jag vill säga till svenska tv-tittare och svenska allmänheten att Ustasja, det är inget sånt som man ofta skriver i svensk press. Att det är några, man kan skaffa sig någon uppfattning, eller många svenskar har skaffat sig uppfattning att det är vanliga mördare och så vidare. Men det är i faktum inte, utan det är den heligaste kroatiska kämpare. Och det betyder på svenska upprorsmän. Du sympatiserar med Ustasja alltså? Alltså alla kroater i Belgrads syn är kallade som Ustasja. Eller som upprorsmän. Så fort de är inte för Jugoslavien som staten. Och sympatiserar du med den gamla Ustasja-ledaren Pavelic, som var ledare i Kroatien under andra världskriget? Jag inser inget fel och inser ingenting att han gjorde fel. För detta som han gjorde, det vet vi att han gjorde det bästa för Kroatien. Det finns all anledning att med några ord kommentera den här flygplanskaparens beskrivning av Ustasja-rörelsen. Den är minst sagt vilseledande. Men till en början måste det framhållas att vi absolut inte får sätta likhetstecken mellan kroater och medlemmar av Ustasja. De flesta kroater torde betacka sig för Ustasjas metoder i kampen mot serberna och regeringen i Belgrad. För övrigt kan det inte nog kraftigt framhävas att Ustasja är en av de mest fruktansvärda terrororganisationer som existerat i Europas moderna historia. Den grundades 1929 av en man som hette Ante Pavelic för att ta upp kampen mot den serbiska delstatens överhöghet i den jugoslaviska stat som bildats efter första världskriget. Mord och terror var från första stund Pavelics och Ustasjas vapen i kampen för kroatisk självständighet. Sin storhetstid upplevde emellertid Pavelic och hans mördarband under den nazistiska ockupationen. När Hitlers arméer tågade in i Jugoslavien i april 41 så utropade Pavelic Kroatien som en självständig stat. Han ledde detta nazistiska lydrike som riksföreståndare tills tyskarna drevs ur landet av Titos partisaner. Under den nazistiska ockupationen lyckades Pavelic och hans Ustasja-förband i det närmaste utrota alla serber och judar som fanns i Kroatien. 10 000-tals människor, från spädbarn till åldringar, torterades och mördades på ett sätt som vi allt för väl känner från den nazistiska terrorn på andra ställen i Europa. När kriget tog slut så gick Pavelic i landsflykt och dog 1959. Och sen krigsslutet lever Ustasja under jorden. Ja, att de jugoslaviska myndigheterna sedan länge har anklagat många av de kroatiska föreningarna för att vara täckorganisationer för Ustasja är välkänt. Svenska utrikesdepartementet har fått ta emot åtskilliga påstötningar med krav på ingripanden från sina jugoslaviska kollegor. Enligt vad rapport erfar så har jugoslaverna bland annat begärt ett fast etablerat samarbete mellan den svenska och den jugoslaviska polisen för att komma extremisterna på spåren. Men det förslaget har avvisats av UD bland annat med hänvisning till jugoslaviska flyktingars rätt till integritet i Sverige. Och till det kommer också förstås skillnader i arbetssätt och rättsuppfattningar.
Så till den hårda norska EEC-striden. På måndag ska det norska folket säga antingen ja eller nej till fullt medlemskap i EEC, den europeiska ekonomiska gemenskapen. Och enligt de senaste opinionsundersökningarna blåser det nu en viss men tydlig ja-vind, även om nej ännu verkar ha majoritet. De flesta partierna är delade i den här frågan och det har blivit naturligt att man har lämnat åt varje enskild partimedlem att rösta efter eget samvete. Men så inte inom det norska socialdemokratiska partiet, Arbeiderpartiet. Där driver partiledningen nu en stenhård ja till EEC-linje, fast gissningsvis hälften av partiets väljare ändå kommer att säga nej i valet på måndag. Och därför är det inte så konstigt att det knakar i fogarna på partiet. En grupp ur Oslo Arbeiderparti i slutspurten av valet. Trogna ja-anhängare samlas för att träna argument. En av utrikesdepartementets tjänstemän inleder. Det är således en klar, sammanhängande norsk utrikespolitisk linje som här har fullfört. Bak den står det tre forskjellige regeringer. Regering Gerhardsen, regering Borten och regering Bratteli. Alla tre önskade att Norge skulle ordna sitt förhåll till Europa. När ordet lämnas fritt bryter plötsligt kritiken fram. En äldre man säger: varför står det bara ja-propaganda i Arbeiderbladet? Vårt parti förlorar på det här. Stämningen ute på arbetsplatserna är emot oss. Men de lojala funktionärerna svarar. Den tar klart från standpunkt i en sak som det är stor strid om. Så är det i alla fall i ögonblicket så att jag får säga det, det röjner på när det blåser som värst. Att vi kanske uppfattar den diskussion som är ute som en hårdare diskussion än den egentligen är. Det är klart att det är många som syns att att detta är en gärn linje. Men hvis vi nå mener själv att det är riktigt när vad säger det standpunkt har kommit fram efter sådana behandlinger både i parti och fagbevegelsen, så behöver vi inte vika undan för det. Den kritiska äldre mannen ber nu till hälften om ursäkt. Jag märker stämningen bortöver. Att det folk kanske de gider inte läsa all dessa information och ena med det andra. Så de är i grund dåligt upplyst då. Jag tror inte partiet har tappat så väldigt mycket på det. Och de som kritiserar Arbeiderpartiet mest, det är de som står utanför Arbeiderpartiet och som alltid har kritiserat Arbeiderpartiet. Sandberg, varför? Ja. Jag kan vara enig med dig där, men det jag tror egentligen är något gärnt med detta, det är väl det att upplysningen är bytt lite för sent. Jag tror han skulle ha startat för i alla fall minst ett år sedan, att han skulle kjöla på lite grann idag, för det att motståndare har trots allt fått så pass stort försprång att det ser ut som en vanskelighet att inhämta det. Det har alltid varit en hård partidisciplin inom Arbeiderpartiet. Opposition mot partiledningen har stundom skoningslöst slagits ned och man har Norges mest väloljade valmaskin. Men den här gången så tycks det ha gått grus i maskineriet på något sätt. Hos många gnager tvivel om det är rätt att säga ja. Andra tvekar över partiledningens taktik och beskriver nej-anhängare inom partiet som förrädare. Andra åter undrar över det nära samarbetet mellan Arbeiderpartiet och högern i den här frågan. Här ser vi en nej-affisch som föreställer högermannen Willock till vänster i knät på socialdemokraten Bratteli. Folkomröstningen är bara rådgivande. Efter valet så fattar den norska riksdagen Stortinget det slutgiltiga beslutet. Och där finns i utgångsläget fler EEC-motståndare än de 38 som enligt grundlagen kan stoppa ett EEC-medlemskap. 12 av de socialdemokratiska riksdagsmännen har sagt att de ska rösta nej. Men även om det bara blir en knapp majoritet för ja, till exempel 51%, så tänker Stortingets socialdemokratiska gruppledare kräva att de 12 ändrar uppfattning. Där som man har ett program för denna period som partiet har, som går in för medlemskap. Man har ett landsmöte som med 3/4 flertal går in för medlemskap och man så får ett folkevotum som också går in för det, då syns inte jag att någon längre i Arbeiderpartiets stortingsgrupp kan la vara och stämma för medlemskap. Här är Einar Förde, stortingsman, en av 12 inom Arbeiderpartiets stortingsgrupp som arbetar för nej.
Han tänker inte vika sig om det blir ett knappt ja i folkomröstningen. Och så här kommenterar han ryktena om avhopp från partiet. Nej, det tror jag inte att blir aktuellt. Vi kan ju tänka oss situationer där motsättningarna blir så stora och där partiledelsen tacklar detta så dåligt att vi inte vill ha något annat att göra än att gå ut. Men är inte motsättningarna redan så stora? Nej, det är inte det. Särskilt här på centralt plan synes jag att vi har varit i stand till i Arbeiderpartiet att föra debatten på en skicklig måte. Och jag är för så vidt optimistisk när det gäller möjligheten till att hålla Arbeiderpartiet samman. Det som är problemet är de väldigt starka känslorna som har känt på lokalt plan. Och där ser vi tendens att också till utmelding av partiet allerede i denna fasen. Ja, nej-sidan har tagit åtskilliga nya anhängare från hittills tveksamma väljare. Det visar den senaste opinionsundersökningen från norska Gallup. Det var en undersökning som läckte ut igår. Men ja-sidan ökar snabbare. Fortfarande finns det dock en övervikt för nej om man räknar de personer som har tagit ställning. Enligt Gallup är styrkeförhållandet 52% nej och 48% ja. Imorgon publicerar ett lika ansett opinionsinstitut Fakta, enligt vad rapport nu erfar, en undersökning som visar 59% nej och 41% ja. Således fortfarande klar majoritet för nej-sidan i båda undersökningarna och frågan är om den här sista veckan trots en viss tydlig ja-vind ska räcka till för att vända valutgången. 250 företrädare för svensk industri höll idag ett krismöte i Stockholm om näringslivet och sysselsättningsläget. I måndags publicerades ju ny statistik från Arbetsmarknadsstyrelsen som visade nya höga siffror för arbetslösheten. Och nu kräver industrin stopp för nya löneförhöjningar, avskaffande av arbetsgivaravgiften och en sänkning av ATP-avgifterna. Betyder då det här utspelet att den svenska industrin befinner sig i ett verkligt krisläge? Vi anser att det existerar ett krisläge när det gäller sysselsättningen, att det är en helt oacceptabel arbetslöshet som är föremål för en väldig oro inom industrin. Är ni allmänt oroade över sysselsättningsläget idag? Jag är väl inte mer allmänt oroad än vad man har varit under det här sista året, kanske lite mindre. Varför det? Ja, helt enkelt därför att om jag bedömer utvecklingen ute i världen så är det ingen tvekan om att de stora nationerna som betyder så oerhört mycket för våran industriella sysselsättning, våran export och våran sysselsättning i allmänhet, där kan man avläsa en uppgång i konjunkturen och den kommer naturligtvis även med vissa eftersläpningar att smitta sig över till vårt land. Det är en bedömning där i varje fall den ekonomiska expertisen är alldeles enig. Jag brukar ibland rätta mig efter dem. Men har ni ändå åtgärder i beredskap nu och är ni på väg att sätta in ytterligare åtgärder den närmaste tiden? Vi har ett arbetsmarknadsverk väl försett med energiska, kloka och intelligenta personer. Och i den mån det blir nödvändigt att via Arbetsmarknadsverket initiera nya arbeten så har vi deklarerat att då är vi beredda att ställa de medel till förfogande som behövs. Nu finns det bland de konkreta åtgärder ni föreslår som inte är särskilt många ändå i ert uttalande förslaget att man ska ta bort eller åtminstone låta bli att höja arbetsgivaravgiften. Vad skulle det hjälpa sysselsättningen? Man har räknat ut i Industriförbundet att det, i den mån man nu kan kvantifiera sånt här, att det skulle betyda en sysselsättningsökning på 12 000 personer om man fick bort den där fördubblingen av löneskatt. Jag är väl medveten om de här kraven. Jag tycker de är ganska barnsliga, rent ut sagt. Varför det? Helt enkelt därför att man får inte igång några arbeten genom att sänka arbetsgivaravgiften med 1 eller 2%. Av den enkla anledningen att både industrin och kreditinstituten är mera likvida och har mera pengar idag än vad de har haft på mycket länge. Det är således inga pengafrågor som hindrar dem att investera och då är det tämligen meningslöst att ta ifrån finansministern 1 miljard för varje procent som man begär sänkt arbetsgivaravgift och därmed försämra för finansministern
att via statliga medel sätta dem i arbete som verkligen är arbetslösa eller riskerar att bli arbetslösa. Tycker ni att man skulle hålla nere lönerna, åtminstone löneökningarna? Vårt löneläge i industrin i Sverige är ju fortfarande, trots att löneutvecklingen har varit snabb på kontinenten, så ligger vi fortfarande mer än 50% över genomsnittet för kontinentens länder. Och vi ligger ju ojämförligt högst i världen efter Amerika och Kanada. Jag tror att alla parter skulle vinna på att vi tog det lugnare med löneutvecklingen. För att som det nu är med en ökning på 8-10% varje år från denna mycket höga nivå. Det har ju sådana följdeffekter att jag tror de som motar dessa högre löner inte får när allting sedan, när hela räkningen är skriven med ökade skatter och så vidare, får inte så mycket kvar i kuvertet, och det blir istället en mycket beklaglig social effekt i form av ökad arbetslöshet. Huruvida lönestegringarna går för snabbt eller inte, det skulle jag vilja svara på att hittills har de ju inte varit värre än att den svenska företagen har kunnat behålla sin konkurrenskraft ute på världsmarknaden. Och vi har varit befriade ifrån allmänna arbetsnedläggelser. Arne Geijer, Trygve Holm och Giesecke har tagit varandra i hand när förhandlingarna var över och sagt det här gör vi upp på och det här ska vi leva med. Och då tycker jag det är lite obefogat att sedan i efterhand fälla bittra tårar över resultatet. Och det var Kristina Götterström som hade gjort de här intervjuerna. 3200 personer från vad som ibland kallas Sveriges smutsigaste plats. Det är Vargön det gäller mellan Trollhättan och Vänersborg. En ort som enligt statistisk årsbok bara har 3490 invånare. De protesterade ikväll mot luftföroreningarna från ortens stora, numera USA-ägda smältverk. Protestmötet pågår just nu och de 3200 som har skrivit på listorna vänder sig till koncessionsnämnden för miljövård med denna bön. Hindra företaget från att bygga ännu en jättestor rökspyende manganugn. I 60 år har röken bolmat ur Vargöns skorstenar. På ett enda dygn spyr smältverket idag ut 40 ton stoff av kiseldioxid, manganoxid och andra tungmetaller. Stoffet lägger sig som en hinna över träd och buskar och människor. Vi träffade flera astmasjuka som bor i rökstråken. Och läkarna har rått mig att flytta till en plats med renare och friskare luft. Och jag känner mig, friskare och har inte så svåra andningsbesvär om jag till exempel är i ren skogsluft. Alltså om jag far bort några dagar, då är jag bättre. Varför flyttar ni inte? Vi kan inte. Maken är så pass gammal så vi kan inte bryta upp. Närmare 2000 personer har nu skrivit på en protestskrivelse till koncessionsnämnden för miljöskydd. Man kräver att nämnden ska säga nej till Erko Alois planer på att bygga en ny stor manganugn. Är det inte så att ett företag som detta här i Vargön måste expandera om folk ska få jobb och trygg framtid? Ja, men det är ju så oerhört detta, att ett företag kan ställa en hel bygd inför ett så absurt ultimatum som att får vi inte smutsa ner era lungor och era omgivningar så mycket som vi finner det lönsamt, så packar vi ner och ger oss iväg till ett u-land där man inte har råd med människovård och miljövård. Jag menar att det är en utpressning på allra lägsta nivå. Detta är källan till opinionens missnöje, framställning av legeringar. De används för att skapa olika typer av kvalitet på stål. Arbetarna här finns inte med i spetsen för kritikerna. Många tycker att det viktigaste är att Vargöns folk har arbetstillfällen. Företaget och kommunen bemöter miljökritikerna med att hänvisa till framtiden. Redan nu finns olika typer av filter i bruk. Men är då det stoff som fortfarande släpps ut skadligt? Ja, skadligt, alltså man vet så väldigt lite om det här, men
Som jag bedömer det så är det till stor del en olägenhetssak. Alltså det att andas in stoppen luft är ju ingen som är road av. Men om man tittar omkring här så ser man döda barrträd och sådant. Ja, det har inte med röken att göra, för vad som har dött här, det dog delvis under torrperioden som var här för några år sedan. Och sedan har vi för de byggnationerna väg och så vidare fyllt upp med slagg och så vidare. Och fyller man upp slagg kring trän så dör de, för de inte får den rätta syretillförseln, alltså man kommer upp med slagg upp i stammarna. Statsläkaren i Trollhättan har varnat för att det ändå kan innehålla farliga, dokumenterat farliga ämnen i den här röken. Alltså, det står ju som sagt var, alltså man är ju aldrig säker på vad som finns i rök, och vad som den största olägenhetsrisken med rök, det är ju förandningsvägarna, alltså att fefemir och så vidare. Så att vara i dammbemängd luft, alltså det är ju ingenting som är att anbefalla. Och detta reportage signerat Ingmar Schmid avslutar Rapport onsdag. Vi är tillbaka imorgon i vanlig tid. Men låt mig påminna om den förändring som sker beträffande rapportsändningarna den 30 september. Lördag nästa vecka alltså. Då börjar vi sända klockan 19.30. Och fortfarande förstås i TV2. God kväll. I TV1 nu, TV-nytt och väder.